Alla, la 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 la. Kom och sätt dig. Låt mig. Hej, hej! Och välkomna till Sveriges nya YouTube-serie Golden Hour, som handlar om foto på ett inspirerande och lättsamt sätt. Jag heter Emily Olsson och jag har drivit företag sedan 2008. Jag har haft jättemycket fotokurser, workshops och just nu så jobbar jag mest med gravidfotograferingar och bröllop. Och jag heter Elin Kero och jag har under de senaste 10 åren jobbat med min fotoblogg Nämnarien, men just nu så jobbar jag som fotograf och jag är utbildad regissör och jag älskar stämningsfulla bilder! Ja, och du är bra på det också. Tack! Och vi vill fokusera på konsten i sig utan att gå in för mycket på de alla tekniska specifikationerna. Mm. Vi vill vara inspirerande, vi vill utmana oss själva. Mm. Jag hörde någonting om fåglar. Wait. Jag hörde någonting om gravidfotografering mot en graffitivägg med mörka kläder och direkt i starkt solsken mitt på dagen. Det var så kul. Du måste göra det. Jo. Mm. Vi kommer att utmana varandra och göra saker som vi normalt sett absolut inte gör. Fotoväslar. Vi kommer fotoväslar och fotoväslar. Och det här ska ni följa med på och se hur vi hanterar det helt enkelt. Ja. Hur vi tar oss igenom en graffitivägg. Det kan gå hur som helst. Det kan gå hur som helst. Men vi kommer också bjuda in andra fotografer som gäster och vi kommer resa ganska mycket. Så under den här första säsongen så kommer ni följa med till Aruba. Aruba! Där säger man Aruba! Aruba! Och där kommer vi och ha flamingos och jättemycket... Alltså magiskt ljus. Mm. Om ni har några förslag på någonting som ni verkligen vill se i de framtida avsnitten eller säsongerna, så får ni gärna kommentera här nedanför och vi kan alltså skriva vad som helst. Vi kan göra vad som helst. Vi kan göra vad som helst. Vi kan ha skridskor och fota. Fota med förbundna ögon. Ja, det har jag tänkt på faktiskt. Herregud. Jag kan fota utan linser för jag har -8 i synfältet. Det är ganska roligt. Var är du någonstans? Vi är peppade för det här. Vi är jättepeppade på det här. Vi tycker det ska bli skitkul. Ja, jag hoppas att ni tycker att det är asroligt också. Glöm inte att prenumerera på kanalen för att inte missa nya videos. Och för guds skull, glöm inte att gå in på goldenhourseries.se för att teckna dig på nyhetsbrevet. För där kommer det komma väldigt spännande överraskningar som du kommer känna på. Nej, men gå in där. Det kommer bli bra. Alice, gå in där.